Hej allihopa! Hoppas att allt är bra med er. Varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag att vi ska testa något som vi inte har testat förut. Jag har i alla fall inte testat det här förut. Ni kanske har gjort det här jättemånga gånger. Jag har ingen aning, men jag har aldrig gjort det här. Och jag tänker ändå, jag har haft häst i... Hur många år är det nu? 17 år. Jag har aldrig gjort eget hästgodis. Hallå, det är klart man måste göra eget hästgodis. Och det här är faktiskt ett tips som jag fick av er, för jag ställde en fråga på min Instagram. Vad ni vill se för videos här på min YouTube-kanal. Jag gör mycket vloggar och jag kommer fortsätta göra mycket vloggar. Men jag vill också göra lite andra videos. Och då var det många som skrev, kan du inte testa att göra eget hästgodis? Så det ska vi göra idag. Hur kul! Och jag har hittat ett recept på min häst, alltså tidningen Min Häst. Och för att göra ditt alldeles egna hästgodis behöver man morötter, havregryn, vetemjöl och ljus sirap. Sen så behöver vi också en bunke att blanda det här i och även ett rivjärn. För jag ska börja med att riva två stycken morötter. Man ska också sätta ugnen på 175 grader, vilket jag har gjort. Här har vi de färdigrivna morötterna. Och nästa steg är att blanda alla andra ingredienser. Så det ska vara 1 deciliter sirap. Jag tror att det här var exakt 1 deciliter kvar i den här. Så vi ska ha hela den. Vi ska ha 4 deciliter havregryn. Så ska vi ha 1 deciliter vetemjöl. Det ser ut så här. Sen ska vi helt enkelt bara blanda ihop det här till en smet. Nu har jag blandat klart smeten här och nu står det bara helt enkelt att man ska klicka ut det på en plåt med bakplåtspapper och forma det som man vill. Om man vill göra hjärtan eller stjärnor eller kuber eller vad man nu än vill göra. Så jag tänker att jag kommer göra dem ganska små eftersom att man vill ju att jag ska kunna ta en i taget liksom. Så jag ska nog inte göra dem för stora. Det ska ju bli väldigt intressant att se sen om Melvi faktiskt tycker att det här är gott eller inte. För jag tänker att jag ska visa er också när jag testar att ge honom det här godiset, så får vi se vad han säger. Sen är det så här, det här är såklart inte världens nyttigaste godis eftersom att det innehåller sirap. Men det är ju också så med hästgodis att det är ingenting som man ska ge jättemycket utav. Utan bara någon gång ibland när man vill skämma bort sin häst lite extra. Så det här är ingenting som liksom, de kanske ska äta mängder av, men lite grann ska det inte. Nu har jag gjort små korvar här av den här smeten, men jag vet inte om man kanske ska dela dem i två också. Så att de blir ännu mindre. Kanske så, det där kanske är en bättre storlek egentligen. Ja, jag tror att jag gör det. Sådär, nu är hästgodiset klart. Jag gjorde som sagt lite mindre bitar, jag tror att det här blir ganska lagom så att det inte blir för stort. Jag tänker ju såklart att ska jag servera Melvin det här, min älskade fina Melvin, så måste jag såklart kolla själv hur det smakar. Alltså det är inte godis att jag hade liksom gått efter en fredagkväll när man är lite godissugen i soffan, men Melvin kanske tycker det är jättegott. Det var typ ganska gott ändå. Det var absolut inte äckligt. Ja. Vet jag vad ska jag för snacks på fredag. Okej. Nu ska de här små rackarna in i ugnen. Jag tror det tog 15-20 minuter på 175 grader. Alltså nu har det gått typ 20 minuter. Och det sjuka är, det luktar jättegott. Alltså det luktar verkligen gott. Jag vet inte riktigt när man vet. Alltså när vet man att de är klara? För de ska väl ändå inte vara mjuka.
Jag tror nog att de börjar bli klara nu, så jag ska nog ta ut dem faktiskt. Okej. Okay. Är ni redo? Ser fina ut. Frågan är om jag ska köra in dem lite till alltså. Jag tycker de känns ganska mjuka, men de kanske stelnar när de blir kalla. Jag kör in dem lite till. Jag tänker att det är bättre att de är lite knapriga än att de är liksom degiga. Det känns ju inte gott. Jag får några minuter till där inne. Nu mina vänner, gör vi ett nytt försök. Ja men nu är de klara. Ja men nu känns de lite fastare också. Det här tror jag blir helt perfekt. Jag tror också att de kommer stelna till lite när de svalnar. Men så här blev de. Ser de goda ut ändå? Jag hoppas verkligen att Melvin kommer tillgång de här godisarna. Nu ska de få svalna här på plåten och vi hörs om en sekund, men det blir imorgon för mig. Då ska vi se vad Melvin tycker om mina hemgjorda hästgodisar. Nu är jag här i stallet med hästgodiset. Nu ska vi se vad Melvin tycker om det här. Hej Melvin, det här har jag bakat själv. Oj. Han tyckte det var gott. Nu är jag hemma igen från stallet och Melvin har provat hästgodiset. Som ni såg så tyckte han att det var gott. Alltså han åt det och han ville ha en till. Men jag vet inte om det kanske fastnade lite i tänderna, för han höll på så här efteråt och ja, man märkte att han tyckte att det var lite konstigt. Så att jag vet inte om jag kommer göra det här godiset igen. Jag tror inte det. Det var kul att testa. Och det var kul att han tyckte om det. Men jag lägger en länk här nere i beskrivningen om du vill testa och göra det här godiset som jag gjorde. Så ja, men det var kul att testa. Det var roligt att göra sitt egna hästgodis. Det tycker jag man ska testa någon gång i livet. Jag hoppas ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Och ni får gärna lämna förslag här nere om det är några andra sådana här lite annorlunda videos som ni vill se. Som inte är vloggar. Så ska jag försöka fixa det. Vi ses i nästa video hörni. Ha det så bra. Hejdå.